Well, det här är lite dumt, men för ett år sedan så la jag ut en video om att Lekani fyller 5 år. Lekani skapades år 2014 och tydligen så blir skillnaden mellan 2014 och 2018 inte 5. Hur fan kan man fucka upp en sån grej? Liksom, jag har inte gjort annat senaste 4 åren då än att spela på Lekani. Och så har jag hypat upp den här 5-årsdagen så jävla mycket. Och så är den ett år off. Liksom, vad fan? 2018 minus 2014. Det borde ju inte vara en så jävla svår ekvation att klura ut svaret på. Men det var det. Så, den goa 24-timmars streamen vi gjorde förra året, det var inte för att fira att Lekani fyllde 5 år. Det var ett 4-årsjubileum. Och då är det så här, va, att som vi vet så är jag inte jättebra på matte. Men efter mycket klurande så har jag kommit fram till att om det för ett år sedan var 4 år, så borde det nu vara 5 år. Så det blir ett nytt jubileum. Ny stream 27 april klockan 12 sätter vi igång streamen. Och så kör vi 24 timmar, precis som förut. Det blir LAN och det blir gött. Och frukostklubben kommer vara där, det kan jag lova. Och allt kommer vara jävligt nice. Och jag har en tillåt. Så här kommer den. Nu till påsken! Nu till påsken! Man tror ju att 13 år i skolan ska ge förmågan att räkna till längre än 3. Kan derivator, gauss och integral, omvandling från binär till decimalt. Jag kan gräva ett stort jävla hål och jag kan bygga en stor jävla wall. Jag har byggt ett berg som jag kallar mitt hem, men tror aldrig att jag kan räkna till 5. Nu till påsken fyller Lekani faktiskt 5 år. Olé, olé. Och tjalala. Nu till påsken fyller Lekani faktiskt 5 år. Olé, olé. Jag har dubbelkollat. Återigen blir det party och LAN. Vi ska streama hela natten och dagen. Om vi inte dör blir vi trötta som fan. Viggan, Vesen, Josef, Anka och Gran. Åge, Davan, Nicke, Hugo och Läck. Birko, Axel, det kommer bli fräckt. Och frukostklubben är ju så jävla käck. Tillsammans på streamen lär det bli mycket käck. Nu till påsken fyller Lekani faktiskt 5 år. Olé, olé. Och tjalala. Nu till påsken fyller Lekani faktiskt 5 år. Olé, olé. Jag har dubbelkollat. När klockan slår 12 den 27 april drar vi igång, så kom om du vill. Vi festar hårt, precis som ett rave. Och folk har det gött hemma hos Pinne. Nu till påsken fyller Lekani faktiskt 5 år. Olé, olé. Och tjalala. Nu till påsken fyller Lekani faktiskt 5 år. Olé, olé.
Jag har dubbelkollat! Nu till påsken! Fyller eller kan det faktiskt 5 år? Olé, olé! Och tjalala! Nu till påsken! Fyller eller kan det faktiskt 5 år? Olé, olé! Jag har dubbelkollat! Nu till påsken! Kommer eller kan ni fylla 5 år? Olé, olé! Och tjalala! Nu till påsken! Kommer eller kan ni fylla 5 år? Olé, olé! Och tjalala! Nu till påsken! Kommer eller kan ni fylla 5 år? Olé, olé! Och tjalala! Det kommer bli episkt. Kom!